186 av Pål Jonsson, Moderaterna, EUs strategiska kompass. Och ordet går först till ministern. Varsågod. Fru talman. Pål Jonsson har frågat mig om jag verkat för att ta fram tydliga svenska prioriteringar i arbetet med den strategiska kompassen och i så fall vilka. Vidare har Pål Jonsson frågat vilka initiativ som tagits inom EU-kretsen för att få genomslag för svenska intressen i framtagandet av den strategiska kompassen samt vilka initiativ jag har tagit för att tillsammans med andra länder driva gemensamma prioriteringar i arbetet med den strategiska kompassen. Sverige agerar både enskilt och gemensamt med andra för att tillvarata våra intressen. Vårt mål är en utvecklad gemensam säkerhets- och försvarspolitik på mellanstatlighetens grund som stärker EUs sammanhållning och medlemsstaternas samlade förmåga att förebygga kriser och bygga säkerhet. Utgångspunkten är den solidariska säkerhetspolitiken som den fastslagits i regeringens totalförsvarsproposition. Grundtanken är att vi genom att verka för stabilitet i EUs närområde och globalt också bidrar till att stärka vår egen och Europas säkerhet. I tider av ökade geopolitiska spänningar är det avgörande att stärka EUs handlingsförmåga och säkerhetspolitiska trovärdighet. Sverige bejakar och deltar därför aktivt i EUs säkerhets- och försvarspolitiska samarbete. I linje med detta så har Sverige också välkomnat arbetet med den strategiska kompassen. Sedan arbetet inleddes har Sverige kontinuerligt verkat för att den strategiska kompassen ska utgå från en bred syn på säkerhet. Detta är centralt om vi ska kunna bemöta de komplexa utmaningar som präglar dagens säkerhetspolitiska situation. Sverige har hittills fått gott gehör för att den strategiska kompassen ska uppmärksamma betydelsen av en effektiv multilateralism och en regelbaserad världsordning med folkrätten som grund. Sverige framhåller vidare att den strategiska kompassen bör återspegla att samarbete sker i en kontext av ett antal multilaterala, regionala och bilaterala samarbeten som gemensamt bidrar till en samlad europeisk förmåga. Tillsammans med andra medlemsstater så verkar Sverige för att säkerhetsutmaningar i omvärlden och i vårt närområde, däribland det ryska agerandet, ska beskrivas på ett tillfredsställande sätt. Därtill agerar Sverige för att kompassens omvärldsbeskrivning ska omfatta tydliga skrivningar om Kina i linje med en etablerad EU-politik. Sverige stödjer ambitionen att EU som global aktör ska kunna genomföra hela spektrumet av civila och militära krishanteringsinsatser, inklusive de mest krävande. För att kunna göra detta så måste EU ha rätt instrument. Sverige är bland annat pådrivande för att det ska tas fram nya politiska åtaganden för den civila krishanteringen. I detta arbete så har vi gott stöd av en bred krets av likasinnande EU-medlemmar. Sverige bejakar också att EU ser över den militära verktygslådan inklusive dess snabbinsatsförmåga. Detta utifrån befintliga verktyg och strukturer. Sverige välkomnar europeisk förmågesamarbete. I grunden är det dock militär förmågeutveckling ett nationellt ansvar där alla länder har olika förutsättningar och behov. Detta behöver beaktas. Sverige understryker att den strategiska kompassen inte ska användas för att lägga fast prioriteringar för enskilda militära förmågeutvecklingsprojekt. Något som också påtalats av andra medlemsstater. Inre och yttre säkerhet är allt mer sammanlänkande. Sverige välkomnar därför att steg tas för att stärka motståndskraften inom EU och i dess grannskap. Gemensamt med andra medlemsstater så har Sverige bland annat verkat för stöd till framtagandet av en verktygslåda för bemötandet av hybridhot. Likaså bejakas åtgärder för att förbättra hanteringen av cyberhot, terrorism, organiserad brottslighet och klimatrelaterade säkerhetsrisker. EU-samarbetet behöver utvecklas även på rymdområdet. Sverige har också varit pådrivande för att den strategiska kompassen ska uppmärksamma vikten av jämställdhetsintegrering och agendan för kvinnor, fred och säkerhet. Att EU förblir öppet mot omvärlden är en högst prioriterad fråga. Gemensamt med likasinnande EU-länder så agerar Sverige för att den strategiska kompassen ska bekräfta den transatlantiska länkens betydelse för europeisk säkerhet. Ett fördjupat samarbete mellan EU och NATO och skräddarsytt partnerskap med viktiga länder, inte minst USA, är centralt. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och till debatten har också Håkan Svenneling, Vänsterpartiet, anmält sig. Men vi börjar med Pål Jonsson, Moderaterna. Varsågod. Tack.
Tack fru talman och tack utrikesministern för ett omfångsrikt svar. Det är ju naturligtvis bra om Sverige får genomslag för civil krishantering och en regelbaserad världsordning med folkrätten som grund. Jag vet inte exakt hur hårt det är satt in i förhandlingarna, men det kan utrikesministern återkomma till. I övrigt så den fråga som jag ställde var ju vilka konkreta initiativ som Sverige har tagit på den strategiska kompassen och med vilka länder, och återigen får utrikesministern gärna återkomma och nämna vilka aktörer man har jobbat närmast med. Men fru talman, jag vill ändå börja i det som är viktigast, och det är att den strategiska kompassen skrivs samtidigt som den europeiska säkerhetsordningen befinner sig i den allvarligaste krisen på flera årtionde. Det måste naturligtvis ha genomgripande konsekvenser för den strategiska kompassen, men också för EU som utrikespolitisk aktör. Men det är väl bara att konstatera sen, fru talman, att vi har en situation där återigen där NATO befinner sig i förarsätet och EU i baksätet för den europeiska säkerhetsordningen. Det är ju uppenbart under den här krisen att NATO spelar en väldigt central roll för att upprätthålla den europeiska säkerhetspolitiska grundbulten att alla länder själva ska få välja sina egna säkerhetspolitiska vägval. Och det är ju också därför som jag tycker att det hade varit bra om Sverige också var fullvärdig medlem av NATO. För då skulle vi nämligen ha ett permanent plats vid bordet. Vid ett bord där viktiga frågor för svensk säkerhetspolitik både diskuteras och beslutas om. Och idag är ju redan 21 av 27 medlemmar inom EU också medlemmar av NATO. Och jag tycker att det är de som tillhör den europeiska säkerhetspolitikens inre kärna. Men med det sagt, fru talman, det är angeläget att Europa kan ta ett större ansvar för sin egen säkerhet. Det ligger både i USA och i Sveriges USA och i EUs intresse, och jag tror att det långsiktigt kan stärka den transatlantiska länken. Och det är klart, rätt utformat kan den strategiska kompassen både bidra till att EU kan bygga upp en starkare motståndskraft mot hybridhot och att man också kan bli mer resursstark på det militära området. Jag tror det är väldigt viktigt. Men fel utformat så kan ju den strategiska kompassen också bidra till sådana utspel som vi såg i Strasbourg då president Macron sa att EU nu skulle upprätthålla ett eget avtal mellan EU och Ryssland för en ny europeisk säkerhetsordning. Jag tror att den transatlantiska länken är nu helt avgörande, och ett starkare transatlantiskt samarbete är viktigt snarare än en europeisk strategisk autonomi. Vi behöver alltså ett mer samarbete över Atlanten, inte mindre. Och utrikesministern var ju inne i svaret på hur viktigt det är med ett effektivt och bra samarbete mellan EU och NATO. Jag delar ju den uppfattningen. Sen är jag orolig hur den relationen utvecklas. Det var ju så att man skulle presentera en gemensam deklaration mellan EU och NATO i december. Nu har jag konstaterat att den har blivit uppskjuten. Den andra dimensionen som utrikesministern inte nämnde i sitt svar, det är ju nu att både EU och NATO utvecklar ju nya strategier parallellt. Dels så ska ju EU anta den här strategiska kompassen under det franska ordförandeskapet, och i juni så ska då NATO presentera ett nytt strategiskt kompass. Det vore naturligtvis angeläget om EU och NATO kunde koordinera det här arbetet. Men jag skulle gärna vilja ha regeringens uppfattning om man har tagit några initiativ för att koordinera säkerhetsstrategiarbetet både inom EU och NATO när det sker parallellt. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och här bryter jag kammaren och ajournerar till förmån för våra gruppmöten. Och vi återupptar sammanträdet klockan 18.00.
Klockan är 18.00 och kammarens sammanträde har återupptagits. Och vi fortsätter med interpellationsdebatten med anledning av interpellation 186 av Pål Jonsson, Moderaterna, angående EUs strategiska kompass. Ordet går till Håkan Svenneling, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, det är en farlig utveckling att EU militariseras allt mer. Och en utveckling som vi i Vänsterpartiet har varnat för under en lång tid, ända sedan EU-medlemskapets inträdande. Och ingen är egentligen förvånad över att förslaget om en EU-armé kom upp även denna gång. Och ännu en gång så var Sverige såklart emot, tillsammans med många andra länder, och förslaget åkte ännu en gång i papperskorgen med all sannolikhet. Men förespråkarna av en EU-armé tar alltid chansen att föreslå att EU ska militariseras ännu mer och bli allt mer ett federalt projekt. Många gånger i EU-sammanhang så är det vackra ord som i praktiken betyder något helt annat. Och ett sådant tydligt exempel inom det här området är den så kallade fredsfaciliteten. Och i fredsfaciliteten så finns en stor del som handlar om faktiskt om vapenexport. Och man får ju lite svårt att förstå hur det ska bidra till fred. För det kan ju bli hur fel som helst. Och det exemplet fick vi så sent som i december i Mali. Där då EU valde att exportera, inte liksom vapen som man kan använda för stridande grupper, men andra delar som militärer behöver för att kunna verka. Och ja, allt tydligare blev det att Mali utvecklades till en militärdiktatur som anlitade ryska legoknektar efter det. Men det var ändå bra att Sverige avstod från att rösta för det, utan faktiskt röstade emot, om jag förstod rätt. Det finns också på EU, i EU, en väldigt tydlig sätt att blanda ihop militära och civila insatser, och det saknas idag en tydlighet med vilka insatser som är var. Det är svårt för en utomstående att gå in till exempel på EUs hemsidor och se vad som skillnaden, utan de är listade, de här EU-insatserna, under samma rubriker, och därför är det svårt att förstå vilka som innehåller vilka komponenter. Och jag noterade att Sverige driver på för de civila delarna i den strategiska kompassen, och det tycker jag är bra. Och jag tycker det är bra om Sverige också driver på så att det finns en ökad tydlighet och inte en sammanblandning mellan de civila och militära delarna. Vi kan också se att de här delarna med en strategisk kompass är en del i stödet för EUs försvarsbygge. Och jag är orolig för att det minskar våra möjligheter att vara en stark röst för fred och nedrustning som land, både i Europa och i världen i stort. Eftersom vi inordnar oss i de forna kolonialmakternas agerande och med olika intressesfärer, och därmed också bakvägen knyts till kärnvapenmakter och till NATO. Den svenska alliansfriheten måste värnas i det här, och den här typen av säkerhets- och försvarspolitiska samarbeten som den strategiska kompassen är försvårar för vår militära alliansfrihet, menar jag på. Och det gäller inte minst det bygget av försvarsunionen och som det militärindustriella konflikters lobbyister framgångsrikt har lobbat för i Bryssel mot EUs institutioner. Och EUs militarisering och ett mål om att skapa en försvarsunion i nära samarbete med NATO blir ännu ett steg bort från den svenska militära alliansfriheten. Och dessutom sker det utan någon större allmän och folkligt förankrad debatt, även om vi har en bra och viktig debatt här i Sveriges riksdag. Det tycker jag tyvärr är allvarligt, fru talman. Tack. Tack så mycket för det. Och då går ordet till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Jag låter mig då börja med de två frågor som Håkan Svenneling tog upp i den här debatten om frågan om EU-armé och försvarsunion. Och jag vill då understryka att det är absolut inte aktuellt i arbetet med den strategiska kompassen. Det finns inga förslag om en europeisk armé eller försvarsunion på bordet. Och vi skulle inte heller stödja en utveckling som gick i riktning mot en armé eller en försvarsunion. Däremot så bejakar vi samarbetet och utvecklingen för att EU ska få en starkare försvarsförmåga.
och att EU ska kunna agera bättre. Och det här är ju samtidigt som vi utgår från att arbetet fortsätter vara mellanstatligt. Svenneling ifrågasätter också om vi kan vara militärt alliansfria. Även här måste jag säga att det absolut inte påverkar vår möjlighet att fortsätta vara militärt alliansfria. Därför att den här EU-fördraget som vi utgår ifrån, det säger ju, och det har ju vi varit med ända sedan vi gick med i EU, att det finns en särskild karaktär hos vissa medlemsstater när det gäller säkerhets- och försvarspolitiken. Och det ska inte påverkas av det här samarbetet. Så att EU-samarbetet, det är en solidarisk gemenskap, men det är inte en militär allians med försvarsförpliktelser. Så det tycker jag är viktigt att säga. Sen är det ju så att de här diskussionerna om innehållet, de är ju inte klara, utan de pågår ju nu, och det har kommit ett par olika utkast, ganska stora förändringar i utkasten, och man räknar ju med då att vi kommer ha ett färdigt utkast först i mars. Och därefter så kommer man ju att ta det här beslutet på utrikesrådet. Och det kommer vi formellt naturligtvis samråda med riksdagen, och vi har redan diskuterat det här i försvars- och utrikesutskottet för att få säkerställa då en bred förankring. Det är väldigt viktigt att se att den här strategiska kompassen spänner över ett väldigt brett frågekomplex. Det är både krishanteringsinsatser, det är förmågeutveckling, det är byggande av motståndskraft och partnerskap. Och inom alla de här olika områdena så agerar vi för att de svenska intressena ska tas tillvara. Jag kan ta några exempel. Vi är pådrivande då för, som sagt, den civila krishanteringen. Vi vill ha en civil pakt med konkreta åtaganden för en mer effektiv krishantering. Den nuvarande pakten tar slut 2023. Vi har tagit olika initiativ för att jämställdhetsaspekterna ska komma upp. Det gäller agendan för kvinnor, fred och säkerhet. Det, inte minst under vårt OSSE-ordförandeskap, så har jag blivit helt övertygad om hur viktigt det här är. Och också när det gäller frågan om hybridhot, så vill vi att vi ska ta fram en hybridverksamhetsverktygslåda. Det är några av de exempel på svenska positioner. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Då går ordet till Pål Jonsson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Låt mig inledningsvis säga att den strategiska kompassen naturligtvis är ett viktigt dokument, eftersom den ska inrikta och dimensionera mycket av EUs militära samarbete. Och det är också skälet varför Moderaterna har tagit initiativ i utrikesutskottet för att arrangera en hearing om den strategiska kompassen, där vi bjuder in säkerhetspolitiska experter och forskare som får ge sin bild av den strategiska kompassen. Och det är också skälet varför vi kommer att begära en överläggning om den strategiska kompassen innan den ska slutbehandlas i mars. Och det vore naturligtvis en styrka, fru talman, om en enig riksdag skulle kunna ställa sig bakom en gemensam svensk linje i den här frågan. Men djävulen sitter ju som ofta i detaljerna, och det är just därför som det är viktigt att vi har den här diskussionen och debatten. Regeringen säger i svaret att det är bra att EU ser över sin militära snabbinsatsstyrka. Det är lätt att ha sympati för den ståndpunkten. Det är ju så att EU har ju haft två stridsgrupper som har med kort varsel ska kunna sättas in i olika krishärdar. Men problemet, fru talman, är att de där stridsgrupperna har aldrig använts. Frågan blir ju då om någonting ska ersätta de här stridsgrupperna eller inte. Och nu finns det ju flera krafter inom EU som istället vill upprätta en snabbinsatsstyrka på upp till en brigadstorlek, det vill säga 5 000 man som EU ska ha till sitt förmogande.
Det vill säga dubbelt så många soldater som EU-stridsgrupper. Regeringen har ju tidigare varit tydlig med att man inte välkomnar en sån stående snabbinsatsstyrka. Jag skulle vara tacksam ifall regeringen kunde bekräfta att det fortfarande är fallet. För andra finns det ju också enligt uppgift förslag inom EU på att EU ska börja bygga upp egna militära, genomföra egna militära övningar och bygga upp egna högkvarter och ledningsstrukturer. Det finns ju också tankar på att EU ska börja öva för olika scenarier kopplat till ett gemensamt försvar och även det som heter artikel 42.7 med de gemensamma försvarsförpliktelserna. Det är ett rätt så stort steg att ta. Tidigare grundslaget hela tiden varit att EU inte ska duplicera eller kopiera de uppgifter som NATO har. Och jag tror att det är en klok rågång. EU bör istället fokusera där man har ett så kallat added value eller där man verkligen kan bidra till Europas säkerhet. Och EU är mycket bättre rustat i flera avseenden, till exempel NATO, när det kommer till att hantera kopplingen mellan intern och extern säkerhet. Man har ju kompetens på det straffrättsliga området, man har kompetens att bekämpa internationell terrorism och internationell brottslighet. Så samverkan mellan intern och extern säkerhet vore alldeles utmärkt om EU fokuserade. Inte minst eftersom EU också har en stor verktygslåda för att genomföra olika krishanteringsinsatser. Fru talman, utrikesministern säger också att Sverige verkar för att det ryska agerandet ska beskrivas på ett tillfredsställande sätt. Då frågar man mig, vad innebär ett tillfredsställande sätt? Och det beror ju lite grann på vem man frågar inom unionen. Om man riktar den frågan till Cypern så kommer man att få en uppfattning om vilken Rysslands politik EU har, och frågar man Sverige en annan. EU har ju sedan 2016 lutat sig mot 5 principer för sin Rysslandspolitik. Min bedömning är att de principerna nu också behöver ses över i ljuset av det ryska allvarliga agerandet och hotet mot den europeiska säkerhetsordningen som Ryssland numera utgör. Både genom den militära styrkeuppbyggnaden ut med Ukrainas gräns, men också att man har lagt fram helt orimliga krav om en ny europeisk säkerhetsordning där alla länder själva inte får avgöra sina säkerhetspolitiska vägval. Och jag tror, fru talman, att det är väldigt viktigt också att den strategiska kompassen tar intryck av detta och inklusive formulerar en väldigt tydliga skrivningar med tydlig kritik också mot det ryska agerandet och hotet mot den europeiska säkerhetsordningen. Tack, fru talman. Tack för det. Håkan Svenneling, Vänsterpartiet. Varsågod. Ja, fru talman, jag tycker det är bra att utrikesministern markerar mot att man inte vill se en militarisering av EU på det sättet som en del federalister i Europa vill. Och jag vet att det finns en stor enighet om det i Sveriges riksdag om att vi inte vill se en sån utveckling från svensk sida. Jag tycker också det är bra att regeringen tycker på de civila delarna och att man, jag tror att man har en god möjlighet under det svenska ordförandeskapet som ligger då en liten bit bort och våren 2023 att också trycka på de civila delarna och lyfta dem i olika sammanhang, just för att det har visat sig de senaste åren väldigt bra att det har stöttat upp länder på ett bra sätt och hjälpt varandra i kris, och att det också är en nisch där Sverige har en kompetens att bidra med till EU. Jag hade förmånen att besöka det krisberedskapslager som EU nu har etablerat i Kristinehamn hemma i Värmland, där Paul och jag är ifrån. Och det visar på att vi har unik spetskompetens och att vi kan leverera också ifrån det krislagret. Andra viktiga bitar är såklart hybridhot och sådana saker som är viktiga att ta på allvar. Det som oroar mig dock, det är de som är ordförande i EU just nu, och det är Frankrike och deras agenda i det här arbetet med strategisk kompass. Vi vet att Frankrike är en kärnvapenmakt och vi vet att Frankrike har en långt kolonialt historia. Och om djävulen sitter i detaljerna så är det ju verkligen så där, vad är det som sitter i de franska detaljerna? Vilka tankar har Frankrike för att liksom vrida EU dit de vill? Och där blir ju till exempel Macrons uttalande om Rysslandspolitiken en sån faktor från Strasbourg. Han får direkt snabbt mothugg, men det finns ändå där. Och det oroar mig i den meningen att Frankrike ändå har ett annat synsätt till viss del i de här frågorna än vad Sverige har. Och det är bra att Sverige jobbar på att få gehör för det hos andra medlemsstater. Men ordförandelandet har mycket makt att sätta agendan, och därför undrar man vad det här innebär under det franska ordförandeskapet. Tack!
Tack för det. Då går ordet tillbaka till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Om jag börjar med Paul Jonssons frågor så är det, kan jag bekräfta att vi har fortfarande samma inställning. Vi tycker inte det är bra idé med stående insats, snabbinsatsstyrka och egna strukturer. Vi tycker inte man ska duplicera arbetet i andra som andra organisationer gör. Och jag tycker att det säger sig själv att när man inte har använt de snabbinsatsstyrkor som finns så är det ju också, tycker jag, ett väldigt tydligt bevis på att det här är inte sättet som EU ska verka för. Det är också väldigt viktigt att den strategiska kompassen inte anger prioriteringar för enskilda militära förmågeprojekt och att den europeiska försvarsindustriella teknologiska basen behöver bygga på konkurrens. Och här är vi ju inte överens med Frankrike till exempel, som menar att man ska mer försöka ha egna kompetenser. Det ligger under begreppet den strategiska suveräniteten. Att man till exempel inte skulle bygga upp försvarsindustri i konkurrens och till exempel kunna använda amerikanska delar eller något sånt där. Det tror vi skulle försämra försvarsförmågan för EUs medlemsländer. Sen när det gäller att Paul Jonsson kritiserar att jag säger att det ryska agerandet ska beskrivas på tillfredsställande sätt. Det är ju naturligtvis så att vår uppfattning är ju att man måste beskriva det som sker, inte minst nu med hotet mot säkerhetsordningen, väldigt tydligt. Och därför har ju Sverige nått stora framgångar när vi har motat tillbaka försöken att ta bort de fem principerna för EUs Rysslandspolitik. Och då ska man komma ihåg att de fem principerna skrevs ju efter att Ryssland annekterade Krim. Och efter att man gick in och stödde separatisterna i Donbass. Det vill säga då hade redan det hänt som vi nu är oroliga för ska hända. Därför är ju de fem principerna väldigt, väldigt tuffa. Och det är också därför vi har inte några toppmöten till exempel. Vi har sanktioner och så vidare. Och det har ju varit under diskussion om man skulle släppa de fem principerna från stora, tunga medlemsländer. Och därför är det väldigt viktigt att vi fortsätter att säga att det måste vara på ett tillfredsställande sätt. Och då ligger ju den här komponenten kvar med de här attackerna mot den europeiska säkerhetsordningen som måste in och beskrivas i den strategiska kompassen. Men vi ska vara helt tydliga på att det har inte funnits en stabil enighet innan den här krisen hur vi skulle hantera relationen till Ryssland. Och därför så är det ju ännu viktigare att vi fortsätter kräva att det ska vara på ett tillfredsställande sätt. Och det är naturligtvis ur svenskt perspektiv. Det är naturligtvis inte tillfredsställande utifrån ett cypriotiskt perspektiv. Men jag tycker det that goes without saying. Tack, fru talman. Tack för det. Och då går ordet till Paul Jonsson, Moderaterna, för ett slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman, och tack utrikesministern för det klargörandet. Jag tycker det är bra. Det är grunden, som precis som jag sa, att de fem principerna är bra. Ska de röra sig i någon rörelseriktning så är det ju, som utrikesministern säger, så är ju också det hot som Ryssland utgör mot hela den europeiska säkerhetsordningen. Mycket bra.
Jag ska också villigt erkänna att jag trodde inte jag skulle hitta en samsyn i någon fråga med Håkan Svenneling i de här frågorna, men jag kan konstatera att vi har en liknande syn när det kommer till de franska förslagen om att man ska upprätthålla någon speciell form av avtal mellan EU och Ryssland. Det är en dålig idé i ett helt fel tillfälle. Jag tror vi har en samsyn där också. Sen ska jag säga en sak till kopplat till det. Jag tycker också att regeringen faktiskt lägger en hel del bra förslag också kopplat till hur man ser att man vill utveckla inte minst sådana saker som det kommer till rymd. Att man välkomnar att EU ska ta ett initiativ till en försvarsstrategi kopplat på rymdområdet, på cyberförsvarsområdet. Och också att man ska ha en öppenhet inför att EU kommer att behöva göra nya satsningar och ytterligare satsningar på det som heter disruptiva teknologier eller typ som AI, och automation och drönare. Det är viktigt och det är bra. Samtidigt så tycker jag man ska vara tydlig och ärlig och säga att det också kommer att ställa högre krav till del på det svenska systemet. Vi ligger inte tillräckligt bra i Sverige som vi skulle vilja på ett sådant område som cybersäkerhet. Jag kan konstatera att på den internationella rankingen ITU i fjol så föll vi från plats 32 till plats 43. Vi kommer att behöva jobba på detta, så det löser inte allting att jobba med de här frågorna på EU-nivå, utan man måste också bedriva ett område på nationell nivå för att också stärka vår motståndskraft. Där är grunden ingen konfliktskiljande fråga, men jag vill ändå skicka med det arbetet inför det vidare arbetet med den strategiska kompassen. Tack så mycket, fru talman, och tack utrikesministern och Håkan Svenneling för den här debatten. Tack så mycket för det, och då går ordet till utrikesminister Ann Linde för ett slutanförande. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och låt mig börja med att tacka Pål Jonsson för att ha tagit upp frågan om strategiska kompassen i en IP-debatt. Det är så svårt att förklara för folk vad en strategisk kompass är. Det är liksom inte lätta begrepp, och det blir inte lättare av att det är så stort frågekomplex. Så därför så tror jag också att det är bra att vi hela tiden tar upp det i offentligheten och försöker ändå sätta mer, förklara lite mer vad det handlar om och vad det är som är viktigt och så vidare. För det handlar ju om att stärka EUs handlingsförmåga som en säkerhetspolitisk aktör. Och därmed så stärker man EUs förmåga att ta ansvar för sin egen säkerhet och i säkerheten i grannskapet. Och det står inte i motsats till en stark transatlantisk länk. Det här har aktualiserats bland annat av de komplexa hot som Europa har att hantera. Några av de hoten nämnde Pål Jonsson, och det är inte något bra om vi har blivit sämre inom vissa områden. Men det är ju också för att omvärldsläget har blivit så mycket sämre. Och därför är Sverige väldigt aktivt för att påverka utformningen av den här strategiska kompassen samtidigt som vi värnar våra egna intressen. Den solidariska utgångspunkten är säkert, den solidariska säkerhetspolitiken är utgångspunkten så som den har fastslagits i regeringens totalförsvarsproposition. För att sammanfatta, Sverige vill att EU tar ett större ansvar för sin egen säkerhet, att vi ska utnyttja hela unionens verktygslåda, att vi ska ha både civil och militär samverkan och att vi samverkar och främjar arbetet med våra partners. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Och då är debatten med anledning av interpellation 186 av Pål Jonsson, Moderaterna, angående EUs strategiska kompass avslutad. Kammaren övergår nu till att debattera utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna.